BNP och så vidare. Men de gör det allra bäst om de är fria och att de är helt självständiga och att det inte är några politiker höger eller vänster som försöker sätta på dem några selar eller stoppa in några pluggar för att liksom få ut extra saker ur dem. Och det är väl en liknelse som man skulle kunna föra över även på det här området. Men hur ska vi göra då, vi som redan är kulturfrälsta, när vi får det här budskapet att det är matematik som gäller, och nästan enbart matematik? Det är knappt att språket får plats nu i retoriken. Jag tyckte den här siffran, bokstaven och bilden, det var väl, tycker jag, superbra. One-liner som man som kan bära med sig. Som tre likvärdiga bild. Absolut. Mm. Har ni synpunkter på det? Är det tre likvärdiga ben? Nej, det är inte det. Nej. Ska det vara det? Ja. Självklart. Är det självklart för Handels att bilden är lika viktig som ordet och matematiken? Ja, men du kan inte ha det ena utan det andra. Vi kan inte på Handelshögskolan utbilda bara. Vi har ju konstfack liksom. Det kan inte vi göra. Vi ska inte göra det heller. Jag tycker inte att det är vår huvudsakliga roll. De som kommer till oss, de har ju trots allt inte som ambition att vara professionellt utövade konstnärer eller konstpedagoger och så. Utan de har ju valt en annan väg. Och därför kan vi vara ganska instrumentella, tycker jag, i sättet att vi använder det estetiska uttrycken egentligen. Som ett pedagogiskt verktyg. Men upplever du som alldeles att du är ett unikum? Är du ensam i skolvärlden? Nej, inte så. Det var roligt att du sa det på ett sätt, fast lite dystert på andra sidan. Men jag tycker inte alls att jag är att så unikt, tror jag inte det är. För att det är ju ändå så att detta är en jättestor viktig debatt som är alltså den första frågan är, vad ska man med högre utbildning till överhuvudtaget? Det är ju den stora frågan. Och varför är det just universitet som ska göra det? Det är en annan fråga. Det finns ju en massa andra organisationer som sysslar med nästan exakt samma saker numera. Till exempel stora konsultbolag. De producerar, de tar våra studenter tidigt. De utbildar dem. De gör liksom sin egen masterutbildning, kan man säga, av dem själva. De forskar, de publicerar de allra bästa tidskrifterna och sprider kunskap på massa olika sätt. Vad är egentligen ett universitets roll idag? Det är inte riktigt klart, kan jag faktiskt säga. För det är en politisk fråga, kan jag säga, som är viktig att diskutera. Det är kanske en överraskning för oss andra. Men jag har även ett litet citat här av Robert Weil som säger att humaniora i skolan är helt avgörande för näringslivets utveckling. Det är finansmannen för Robert Weil, så han hänger ju på din linje där kanske. Ja, men absolut. Proventus stöttar Handelshögskolan med till exempel konstverk från Magasin 3 och så. Så vi har ju samarbete. Men det är klart att vi tror ju som sagt att det här är någonting som är viktigt. Och det är klart att jag tycker hela den här skiljelinjen mellan humaniora å ena sidan och till exempel ekonomi eller teknik för den delen. Det är ju en chimär, det är ju en modernistisk konstruktion faktiskt. Det är ju ett snickesnack att man ska göra på det sättet. Och det är klart att man måste ha blandat den här typen och det här med mångvetenskap. Det är fullständigt självklart att man ska hålla på med. Men man måste kunna sina discipliner. Vi ska aldrig drömma om att hålla på med konst. Jag kan inte det. Jag kan inte utöva konst. Mina professorer som jag har hos mig som sitter i Nobelkommittén, jag vet inte att de ska vara liksom några Josef Beuys-lekmanna konstnärer. De ska forska, de ska publicera och sitta i Nobelkommittén. Och sen så får vi samarbeta med andra som är professionella. Och då får vi samarbeta med konsthögskolor, med musikhögskolor, med museer, olika typer av institutioner. Det är så man måste arbeta. Men man ska hålla som på med andra yrkesrätt. Ja, visst. Egentligen, ja. Alice vill säga någonting. Ja, du frågade vad ska vi göra, vi som tycker att det här är viktigt. Och mitt och mångas devis är att man ska gräva där man står. Och just nu är jag statsråd i en regering. Och då gräver jag ju därifrån. Men i det arbetet så träffar jag ju också väldigt många konstnärer. Många kulturarbetare. Och många av dem som inte kan leva på sin konst. Utan jobbar med helt andra saker. Så är det någonting som jag måste göra för att skapa eller bidra till att skapa förutsättningar för konsten att den får ta större plats i vårt samhälle. För jag, alltså nu kanske det känns som att vi är ju en liten solitär, vi som sitter här. Jag har ju blivit bedrövad
över hur liten plats konsten och kulturen har hos gemene man. Också därför att man aldrig har fått exponeras av den som vi började att tala med. Så jag tror att en viktig sak som jag har att göra är att skapa förutsättningar för kulturarbete, att man kan leva på konsten. Och det är ju till och med, jag blev ju förvånad när jag fick siffror för 6 månader sedan när jag blev statsråd, till exempel när det gäller NU-avtalet. Alltså det avtalet som styr ersättningen till konstnärer i offentliga lokaler, att inte ens offentliga myndigheter levde upp till det. Men då är det ju under all kritik, förstår du hur långt det har gått då? När inte ens staten betalar rätt. Eller blir inte mer upprörda? Jag blev så upprörd. Jag tänkte, det här kan ju inte vara sant. Att inte ens staten sköter sig. Det visar väl om något hur långt ni är på hierarkin konsten. Alltså bara som ett konkret exempel. Ser att det är viktigt, man kan ju tänka att det är viktigt också att det ska finnas konstnärer för nästa generation. Och nästa generation så måste det finnas några som kan ägnas åt konsten. Men vi kanske hinner återkomma. Ja, för annars blir det ju inga fantastiska högskolor ingenting. Jag skulle lite vilja ändå den här bilden vi ger av att det är så smalt och det är så få intresserade för bildkonst. Så är det ju faktiskt inte det. För vi har ju siffror på att det är väldigt många som går på våra museer. Som faktiskt, nu kan jag inte siffrorna utan till tyvärr. Men det är fler än som går på titta på hockey och fotboll tillsammans som besöker våra museer. Och man kan, jag var ute en liten sväng på en konstrunda och även på den nivån så är det fullt med folk som går och tittar på konst. Och de stora museerna drar mängder både i Sverige och utomlands. Så jag vill faktiskt dementera att det är så litet och smalt. Det är, ja, nej, men det är en sak att det är många som går och som tar del av konst, men det är en helt annan sak. Har de konstnärer som hänger, har de fått betalt för sitt arbete? Nej. Hur sliter de? Ja. Alltså, vad jobbar de med 3 andra jobb samtidigt? Eller? Absolut inte emot dig där. Nej, så, men alltså, och vi ser fram emot handlingsprogrammet som vi håller på att ta fram tillsammans. Jag skulle vilja ställa en fråga till Per här när vi har fått som enhälligt från både panel och forskare och finansmän och andra. Men hur viktigt det är med det estetiska? Varför vill ni inte att det ska vara obligatoriskt i gymnasien med ett estetiskt ämne för Moderaterna? Ja, till att börja med så är jag är skeptisk till om det var en god idé att säga det, men den alldeles bestämma alltså, att bestämma det. Ja. Ja, men, alltså, gymnasiet är en frivillig utbildningsform. Och givet detta så var väl det en logik i det. Varför då? Utveckla det. Alltså idén, det är ju så här att om vi under de åren jag satt i utbildningsutskottet så hade vi ju historiker som ville att det skulle bli fler timmar och obligatoriskt med historieutbildning. Sen så kommer nästa grupp och vill att det ska vara obligatoriskt med, ja, det senaste är väl nu liksom att man ska börja med datakunskap när man går på dagis och så vidare. Det vill säga att antalet olika grupper som vill att ett ämne ska bli obligatoriskt i gymnasieskolan är ganska många och barnen vill inte, eller eleverna vill inte gå 90 timmar i skolan. Och då är det ju så att säga, om det är en ganska enhetlig utbildning upp i högstadiet så är ju en av liksom det som åtminstone gjorde att jag tyckte att gymnasieskolan var väldigt mycket roligare än högstadiet är ju att det blir människor som, eller elever som tycker att samma sak är ganska spännande. Men, och liksom gräver ner sig svenska i biologi och matematik, det är obligatoriskt. Ja, det är obligatoriskt och det här vi pratade om nyss, att det skulle vara likvärdigt. Ja, men jag sa också det att jag är inte säker på att det var ett bra beslut att ta bort. Men det är lite grann, jag tillhör också de som tycker att alltså, gymnasieskolan blir ju mer och mer obligatoriskt. Det är liksom, man måste ju nästan gå gymnasieskolan för att få ett jobb nu. Och då blir gymnastik och alltså både gymnastik och estetiska ämnen måste man ju fråga sig om vi ska ha elever ytterligare 3 år i någonting som i princip är obligatoriskt. Bör man inte röra på sig 30 minuter om dagen och bör man inte få både siffran och bokstaven och bilden? Och jag tycker det är en intressant diskussion där jag försöker ha ett öppet sinne. Mm. Och så är det Malin, du håller med om det här antar jag. Ja, det håller jag med om. Och mycket som sägs här, jag tänker på om den här, som du pratade om, att
de här olika facken hör ihop. Alltså man kan inte bara enskilt läsa ett ämne och liksom bli någon sorts stjärna i det, utan man måste ta in ifrån de andra områdena. Det är ju även på vår nivå, om jag jobbar på någon sorts gymnasienivå, så är ju det verkligen sanningen att man kommer ingenstans i ett ämne ensamt. Alltså matten, bilden eller konstruktionen av en skulptur bärs också upp av en viss matematik och en viss förståelse för rumsligheter. Precis som ett konstverk har jättemycket att göra med ordet, bilden har med ordet att göra. Så de här, när de vävs ihop och man får en förståelse för hur saker och ting hänger ihop, så liknar det ju mer och mer hur det faktiskt verkligen är ute i världen. Du har aldrig svinkat först då, som Lars. Först så vill jag liksom stryka under det som du Per Bill sa kring att gymnasiet är ju mer eller mindre obligatoriskt. De elever, allt för många elever som inte går ut gymnasiet, de hamnar i arbetslöshet som dessvärre i allt för många fall permanentas, som man kallar det. Så att gymnasiet är ju mer eller mindre i verkligheten konkret liksom obligatoriskt, och därför är gymnasiet oerhört viktigt. Och sen ska jag liksom, även jag, du vet, Per, lyssna mig nu, vet, jag vaknar ju på nätterna ibland här och blir så här upprörd över att inte estetiska ämnen är en del av gymnasiet. Det är en sån där sak som jag verkligen går igång på. Men istället för att verkligen ge utlopp på det nu, så här fysiskt, så vill jag verkligen ta det här halmstrået som du nu sa inför alla dessa vittnen. För vi kommer ju lägga fram förslag till riksdagen om att vi återinföra de estetiska ämnena. Och då hoppas jag ju att du med din kraft och som kulturutskottets ordförande, mycket fin och viktig titel, också tar detta till utbildningsutskottet och till ditt parti, så att vi kan göra gemensam sak i den här frågan. För det behöver vi i det parlamentariska läge vi har, så att vi gör det här tillsammans. Så jag vill verkligen vara bra att du säger det. Jag tycker, alltså, man måste hela tiden, alltså, man ska ha ett öppet sinne, man ska fundera över om alla de reformer man gör blir bra. Vi var ganska tydliga med att alla reformer som vi har gjort var inte bra. Ingen reform är någonsin perfekt. Om man av misstag skulle råka göra en perfekt reform, så kommer verkligheten efter några år ha sprungit iväg och vara annorlunda, och då måste man vara öppen och säga att ja, men nu måste vi ändra lite på saker och ting. Och jag tycker att det finns all anledning att fundera på de estetiska ämnenas vikt. Och jag tror att en sak som, och det kan vi liksom fundera över, då ska jag liksom svära i min egen kyrka en gång till. Ett av problemen när det gäller idrott och estetiska ämnen på till exempel NA-utbildningen är ju att väldigt många som går utbildningen är så otroligt fokuserade på att få förverkliga sitt mål och bli läkare eller komma in på Handels eller på KTH. Och de tycker det är jättejobbigt med såna här ämnen där de liksom inte kan plugga in allting, utan man kanske bara kan få ett B eller C i idrott eller i de estetiska ämnen. Så kanske skulle det också vara så att om man nu ska ha betyg just i de ämnena, så kanske de liksom inte ska kunna förstöra möjligheten för någon att komma in på sin drömutbildning. Och det är också något jag tror man ska fundera över, om antagningsreglerna till högre utbildning kanske ibland skulle göras lite annorlunda, så att elever som är yngre skulle våga plocka lite mera ur alla de fantastiska utbildningsmöjligheter och extra kurser som finns. Medan de extra kurser som finns idag, så tänker folk så här: oh nej, hjälp, om jag tar den så kanske jag får ett B och då kommer jag inte in på läkarlinjen. Intressant tanke att det kan finnas sådana hinder, och när vi nu pratar om uppgraderare så kanske det måste vara kul. Ja. Vi har en lärarutbildning här på Konstverk. Så nu får ni prata med skolan, inte bara om den. Vi har två utbildningar här på grundskola och gymnasiet. Vi utbildar bild och design och medielärare och också examen i slöjd. Men jag tänker på en kommentar till det. För det som ju också den stora nedskärningen, där man ska ner
mediaämnet som är borta eller det är programmet, men också estetisk verksamhet. Men så finns det ju också att man har lagt in meritpoäng. Så att väljer du idag som en högpresterande NA-student till exempel, som verkligen vill, för det finns jättemånga sådana, som vill arbeta med estetiska ämnen, då får du lägre meritpoäng. Så det är också en strukturell del i att straffa då gymnasieskolan. Och det är också infört i den senaste gymnasiereformen. Och för oss är det ju jätteviktigt att få tillbaka, så vi är otroligt glada att höra, men på att de estetiska ämnena, den här nya utredningen, ser över. Men det sorgliga är ju att det är också väldigt lätt att dra ner och lägga ner fantastiska program som har funnits, inte minst hantverksprogrammen. Har du någon konkret fråga? Ja, nej, men jag tycker helt, alltså det blir väldigt komplext och jag brinner ju för den här frågan. Och, ja, men jag tänker så här, det som blir för mig en väldigt tydlig del i, jag tycker det var kul att den här artikeln med Robert Ward, för han är ju då en person från näringsliv men också konst givetvis. Han är en av de få som har stått upp för de estetiska ämnena. Väldigt lite från kulturlivet. Jag tycker vi skulle jobba mycket mer tillsammans. Jag skulle vilja att ni funderar på den här uppdelningen som också har blivit här idag. Att det är ingen som är inbjuden från utbildning. Alltså kultur och utbildning. För mig blir det en bild av kultur och utbildning. Ja, du är det. Men jag har ju bara pratat om bild, jag har pratat om högskola, alltså grundskola. Det är ju en väldig del du står som. Men för ändå, alltså det här med att, hur ni ser på det, att kultur och utbildning skiljs åt. Och jag tror att där finns det en diskurs kring de estetiska ämnena. Att liksom ingen älskar dem. För de ägs inte av utbildning, för där vill man ju liksom inte ha med det där estetiska att göra. Och kultur, de håller på med konsten, inte skolan och utbildning, för det är något. Jag har väl en bra fråga till panelen. Och ja. Det är också det här med skapande skola som vi faktiskt lägger på kulturrådet istället. Så Alice viftar först. Ja, du får mycket där. Ja, förlåt. Jag tar det sista här som du talar kring, den här stuprören om mellan kultur och utbildning. Det är ju mycket tydligt, så kan jag också berätta, inifrån regeringskansliet. Så när vi kom dit för 6 månader sedan, och vi kom ju inte dit av en slump, utan att vi har utbildningsminister Gustav Fridolin som också är miljöpartist, och att jag är kultur- och demokratiminister och vi sitter i samma hus. Det var ju också en del av förhandlingarna med Socialdemokraterna. Så det är mycket, vi vet varför vi gjorde detta. Och det var ju uppenbart, så det har ju varit vattentäta skott. Och det har ju varit 2 olika partier innan som har haft de här 2 departementen. Och det har varit vattentäta skott under tidigare regeringar. Så detta är en sorglig tradition. Och du beskriver det ju väldigt väl. Men det, för att bryta detta nu, så har vi gjort något som har varit revolutionerande för flera av våra tjänstemän. Det är att vi har bildat nu för första gången ever en arbetsgrupp. Mellan kulturdepartementet och utbildningsdepartementet med fokus på att få in mer kultur i skolan. Så de har börjat arbeta nu, och det resultatet ska vi också göra till konkret politik under mandatperioden, just för att komma åt detta. Så det är ett identifierat problem och en stor utmaning. Vi ska låta men du ska få svara på en sak till bara i samma först. Skapande skola då, tycker du att det ska ligga kvar på kulturrådet eller skulle det in i skolan? Budgeten istället. På utbildningsdepartementet. Ja, okay. Ja, men då är det så att kring skapande skola, det är ju också en del som den här arbetsgruppen nu tittar på. Så jag kan inte säga hur det kommer att se ut för alltid. Nu gör vi den satsningen att vi vidgar skapande skola till att också omfatta förskolan. Och sen får vi se nu när vi arbetar vidare hur vi ska öppna upp och vad som ska ligga var. För det kan ju komma att bli förändringar helt enkelt, eftersom vi nu tillsatt med arbetsgruppen. Och då får vi höra Per. Nej, men jag kan hålla med. Och alltså, en gång i världen så var ju kulturdepartementet, eller kulturministern eller vad man ska säga, var ju en del av ecklesiastikdepartementet. Så att det är klart att utbildning och kultur hör ihop. Och jag skulle ju gärna se i en kommande regering att man slog ihop departementen om man vinner någonting på det. Men man har ett öppet sinne även där. Varför? Alltså, då kanske ni istället blir jätterädda. Oj, ska utbildningsdepartementet sluka kulturdepartementet? Ja, kanske. Eller så har de jättestor nytta av varandra. Alltså, det är ju så att det är ju bara medel för att ta sig till någonting. Några mål vi har satt upp.
Och vilka ministrar som är ansvariga för vad är liksom någonting annat. Men borde inte utbildningsdepartementet, om jag säger rätt nu, i alla fall sluka bild- och kulturfrågorna som man gör med andra ämnen? Varför lyfter man ut kulturfrågan? Jag tycker ju att det är, om man tittar på all den forskning som sker nu på liksom hur hjärnan fungerar och sånt där, så är det ju otroligt rimligt att man försöker att lära sig av kulturen hur mycket, då använder jag det fula ordet, nytta då, men man ändå kan ha av att förstå hur läroprocesser vinner på, hur man lättare lär sig saker om man använder ljud och bild och sånt. Jag har också hört att det finns risk för att bara vissa elever får tillgång till den här skapande skolan, så att det borde vara mer generellt, men det tror jag du ställer bakom också. Att... Alltså just nu så är det 6 kommuner där, om du vet, de kanske har ändrats sista månaden, men när i höstas så var det 6 kommuner där det inte fanns någon skola som hade tagit itu med detta. Och 5 av dem var socialdemokratiska och ingen moderat. En annan skapande skolafråga, va? Ska jag säga. Och det är ju faktiskt att det visas att antalet konstnärer, för det var tanken var att professionella konstnärer skulle ut och arbeta i skolan och träffa eleverna. Och man ser att det minskar. Och samma tendens för fria grupper i övrigt, att det är fler då som är rent pedagogutbildade och inte yrkesverksamma konstnärer. Hur ser ni på den problematiken? Som jobbar i skolan. Ja, så i skapande skola var det tanken att man skulle anlita yrkesverksamma konstnärer. Ja, och det så var ju tanken, men precis som du säger så har det inte blivit så. Och det är en av de förändringarna vi måste skapa. För vi vill ju att det ska vara framförallt då lokala konstnärer som då tar plats i skolan och blir en del av skapande skolasystemet. Så hur ska det gå till? Ja, det håller vi på att bereda inom regeringskansliet, som vi säger. Men det är liksom ett tydligt utsatt mål att det dit vi måste. Och det är också det, en av de uppgifter som den här arbetsgruppen nu med tjänstemän jobbar med. Jag tror också man behöver pedagogik. För man kan vara grym konstnär, men man vet inte hur man ska förmedla det och överföra det och få andra att komma igång i sina processer. Så just den här pedagogiska biten är också väldigt viktig. Att man kan kombinera, att det finns någon fortbildning. För jag tror att det verktyget saknar många konstnärer. Många konstnärer kanske har grymma idéer och vill göra saker, men får inte till det, den entusiasmen. Sen tror jag att, nu när jag har micken så tar jag för mig här. Men jag tror att ni missar också det här bedömningskriterierna. Det här är väldigt mycket, vi har missat att prata om att det är väldigt mycket kopplat till skicklighet. Att bild och konst och skapande är väldigt så här, duktighet kopplat till det. Men jag tror ju att det är en rättighet som vi alla måste få tillgång till. Och där måste kanske också se över hur vi bedömer, att det är ansträngningen som ska bedömas och inte om det är fint eller fult. För det blir så liksom, det blir något helt annat. Och där tror jag att många känner sig, men jag är inte duktig på det här. Det har jag hört dagligen i mitt arbete, att man känner att man inte kan vara kreativ. Och sen också att bildbegreppet behöver vidgas, att vi behöver kanske se över det. Och att vi behöver dosera så att alla får en dos. Det här. Så det är nog någon sån variant vi behöver. Någon fråga? Jag känner att alla vi är här är rörande överens. Liksom. Det är ingen tvekan om att vi alla tycker det här är superviktigt. Men jag tror att jag får ju återigen lyfta upp det här också, vilka som blir kreatörer. Alltså både liksom nyttoperspektiv, vilka som har de här märkes och skapa pengar från det. Men också vilka som besöker våra institutioner som är våra skatter, som vi betalar skatt för och som är öppettider och så. Men där ser inte jag många. Där ser jag ingen mångfald. Och hur kommer det sig? Och också sen den här relevansen. Vilken konst, vilken estetik, vilka berättelser. Där behöver vi också liksom vidga det här diskussionen. Lars? Jag kan bara ta en snabb. Det har vi gjort i våra utställningsprogram som vi har haft på Handels. Då har vi till exempel haft just ett samarbete med Magasin 3 med en välkurerad utställning med videoverk.
Och där var hela tanken att vi ska just ha att det ska vara ett feministiskt och ett postkolonialt perspektiv, just för att man ska få in den här typen av olika röster. Igen, våra studenter är inte utövande konstnärer. Och jag har liksom inte riktigt utrymme för de här begränsade timmarna att man också ska lära sig att använda sig av det språket. Vi blir mer passiva mottagare, det kan man ha synpunkter på, men det gör vi i alla fall att vi utsätts för att liksom konsumera konst mer än producera. Men jag vill också säga att det här med att man har ett visst antal timmar, jag tror att ett stort problem, det ligger ju ändå i hur vi liksom slicear kunskap på olika sätt. Och det är väldigt mycket kommer faktiskt ifrån den akademiska världens sätt att dela upp kunskap. Man håller på liksom med olika ämnen. Ni håller på med estetiska frågeställningar, det där är statskunskap, det där är nationalekonomi etc. Och det där är ju ett silotänkande, alltså bara mellan företagsekonomi och nationalekonomi, aldrig mötas till två. Och så blir vår utbildning också. Och om vi sen då ska lägga till fler saker då måste liksom någonting annat puttas bort. Och det är, alltså den inställningen är farlig. Jag tror inte att man kan tänka på det sättet. Man måste liksom ta det där. Jag tycker det var ett utmärkt exempel som du hade här med en bro som man då ska göra. Har ändå sina matematiska aspekter av sig. Att man liksom tänker på det sättet. Och att man hela tiden blir mer liksom, egentligen problemorienterad eller mera utmaningsorienterad. Det börjar bli dags att avsluta. Det är just det här holistiska tänket som vi behöver. Gör att man måste göra de här valen. Och ett holistiskt tänk hjälper oss att få del av olika delar på det holistiska tänket. Det kräver en annan typ av kompetens som inte finns på så många skolor. Inte finns inte på utbildningarna, finns absolut inte i högskolevärlden. Vi har inga, alltså, kom ihåg att högskolelärare är väldigt sällan, de är inte ens utbildade i pedagogik överhuvudtaget. De är bara utbildade i sitt ämne. Och sen då att man ska ha någon som hjälper en student, och sen så är det också så att vi har nästan bara kurser, vi har egentligen inga program, även om det kallas för program. Vi måste börja avrunda. Ja, precis, det kan man göra. Och jag hade faktiskt tänkt, precis nu i avrundan när det börjar komma igång här. Men, och jag hade en fråga jag hade tänkt ställa till Alice här på slutet, men den har du faktiskt tagit upp själv, och det handlar ju om konstnärernas yrkesmässiga villkor med MU-avtal och annat. Det är faktiskt så att dagens yrkesverksamma konstnärer, de har en inkomst på 13 300 kronor i månaden, en stor del av dem, och det är från brödjobb. Men det här tog du upp själv, och vi ser fram emot att lösa de här frågorna. Men du vinkade, så du får chans att säga något på 30 sekunder. Det var bara det att du talade om den akademiska världen och på vilket sätt den har orsakat det här silotänket. Och den akademiska världen är ju också väldigt hierarkisk kopplat till den här delningen. Så det är ju också en konsekvens. Alltså den här hierarkin, var där fint, fult och det som blev ut på. Och då så ska jag tacka för det här jätteintressanta samtalet och föreläsarna tidigare, för er i publiken som har varit här och lyssnat och ställt frågor. Det finns otroligt mycket kunskap, och vi här inne är som sagt, vi är frälsta, vi får hjälpas åt att göra vår röst hörd. Och jag tänker att i fortsättningen ska alla barn få tillgång till bildens språk genom hela sin utbildning. Ingen ska behöva känna att jag kan inte rita, likväl som man inte behöver säga jag kan inte skriva. Det ska vara så självklart för människan. Så stort tack för att ni varit här. Jag lämnar vidare till Pontus Raul som inviger Supermarket snart. Ja, precis. Nu ska vi inviga Supermarket. Och ni som är sugna på att se en konstmässa med 29 länder, 200 konstnärer. Ni gör så att ni går till entrén, och där så uppger ni era namn till den infodisken som finns där. Och sen så kan man gå vidare och betala sig in. Det kommer bli riktigt fest. Mässan är öppen till klockan 12 i natt. Och därefter kommer restaurangen öppen till klockan 3. All right. Hoppas ni är taggade.